är vi på hembygdsgården i Torsång. Och bredvid mig så har jag Kristina och Nils. Och vi ska få veta mera nu om Torsångsdräkten. Vad är det för fin dräkt du har, Kristina? Ja, det är ju Torsångsdräkten då. Ja. Ja, och det finns liksom inga mer varianter på den, utan det är väl den här som gäller. Vad är det som är typiskt med den dräkten du har då? Jag tror att det är broschen som är mest typiskt, för den är ju komponerad av en man härifrån, Sven Samuelsson, och det är taget från klockstapeln och från kyrkan och lite grejer då som... Om jag tittar närmare på den så är den jättefin. Den ser ut som lite 3 små böjar så här. Och sen det är finns på kyrkogaveln. Den här, ja. Och så är det klockstapeln som den föreställer då. Och de här 9, det är plupparna där. Det är hålen där klockan stoppar i för att hålla ordning på hur många gånger han ringde då. Ja. När skapas det där smycket då? Vet du det? Nej, inte riktigt, men jag skulle tro att det är på 60-talet. På 60-talet. Ja. Men hela Torsångsdräkten då? Vad har den för bakgrund? Den är ju rekonstruerad på 20-talet. Karl Trotzig var med. Ja. Men det finns ett originalliv från 1700-talet. Ja. Som man har tagit inspiration Ja, av då? ja, precis. Och när vi pratar livstycken så hade du med dig det här livstycket. Ja. Den färgen var det då på 20-talet. 26 tror jag den var klar. Ja. Och det är lite mörkare röd. Ja. Och grönare, ja. Och lite mustigare grönfärg också. Sen 65 så då hade de bestämt sig för den här. Och den gamla originalet som finns, den har de här färgerna. Aha, då kanske man tänkte att originalet var lite blekt och så man tog lite... Jag tänker att det kan vara så. Men det får vi väl aldrig riktigt reda på. Och Trotzig då, när han var här och komponerade eller tog fram de här sakerna, då tog han fram både kvinnodräkten och tog han fram mansdräkten samtidigt också. Ja, det tror jag. Det tror jag att han gjorde. Jag har inte riktiga belägg, men det... Och då är det kjolen, blå. Och det tyget ska finnas i någon, som foder i någon annandagsklänning eller någonting. Alltså det här mönstret hos någon dam. Så det var taget... Så de har hittat eller en ranning i alla fall som de har tagit upp. Ja. Och så var det ett original 1700-talsliv. Och så är det ett förkläde då, i bomull. Precis. Och sen har du en sjal också. Ja. Och den kom sen på 60-talet någonting. Det var sidensjalar före det. Ja. Men så ville de väl ha en som var specifik. Men den går inte att få tag på mer för det är så grant bomull så jag har förstått att det inte finns en att få tag på. Och kunna väva nya då? Nej. Så man får vara rädd om de som finns. Och sen har du en bindmössa på dig, på huvudet. Är det den här färgen som gäller eller kan man ha olika? Blått eller grönt står det i beskrivningen. Blått eller grönt. Och kjolväskan då, är den också samma blå då? Ja. Om du skulle ha en grön bindmössa, har du en annan kjolväska också då? Eller då är ju den också grön. Då är den också grön. Så har vi väl haft i alla fall, att det har samma färg. Men här har ju jag någonting i knät. Jag har ju ett vitt förkläde och här är det fina broderier. Blomsterbroderier som inte syns på filmen för det är vitt i vitt. Ja, det är väldigt diskret. Och sen är det också ett halskläde likadant. När har man det här då? Ja, det är ju då vid kyrkliga högtider. Så, Både, är det liksom alla kyrkliga högtider eller är det när det är liksom dagar, juldag och sådär? Jag vet inte ska jag säga. Nej, men när man går till... Ja, det är väl, kan väl vara de här dagarna. När man går till kyrkan. Och Nils han har ju herrdräkten på sig han då. Ja. Och där berättar du någonting om Stora Tuna. Hur var det? Jo, att från början så finns det då gamla från 20-talets västar som har låg krage. Och så ligger skjortan utanpå. Så det är nog ingen nattkappa. Sen har de gjort om det där på 60-talet troligen också då. Och tagit samma modell som Tuna. Ja, så han har en nattkappa på sig. Ja. Och jag ser att det är fina broderier, korsstygnsbroderier i rosa. Med några fina. Väldigt grant och fint. Är det du som har broderat? Ja. Har du gjort den här dräkten också? Ja. Och även maken Nils dräkt? Ja.
sytt alla delar. Ja, det har jag gjort. Men när har du dräkten på dig då? Inte så ofta. Det har varit på midsommar och så här och vid några speciella tillfällen. Men det är inte ofta. Nej. Var det mera förr eller? Ja, kanske lite mera då. Ja. Och, men varför sydde du dräkterna då? Ja, men det var på 80-talet och jag kände för att det skulle vara intressant att ha det, eller kul att ha. Ja, torsångsdräkt. Och så då startade de upp ett folkdanslag här så det var väldigt sug efter dräkter. Så det var många som sydde då, så då blev det liksom aktuellt. Ja. Men om man skulle komma hit då på midsommar eller sådär, ser man mycket torsångsdräkter då? Ja, men de finns i alla fall. Ja. Men inte mycket längre, det är mindre. Men jag tycker att det har blivit lite mer efterfrågan i alla fall. Det har det? Ja. Men det är ju så svårt att få tag på färgerna och det är inte lätt att få det vävt. Nej, för det tänkte jag ju fråga också om man är intresserad av en torsångsdräkt. Hur gör man då? Ja, hur gör man? Man får leta. Vi har lyckats nu att hitta eller garner i alla fall så att det ska bli ett par herrvästar vävda. Men det var i Skåne någon vävde så det är ju inte enkelt någonting. Nej. Är det någon som har beställt då som vill ha? Ja, jag har bara förmedlat, letat färger och sen fixar de själva. Ja. Och det är herrdräkter? Ja, det var 2 herrvästar. Det är lite intressant när du säger det, för också på andra ställen jag har varit så är det just herrar som beställer dräkter. Det verkar ett intresse just för herrdräkter. Jo då, det har jag också märkt att det är fråga. Men hur är det med, om man säger med andrahandsmarknaden då av torsångsdräkter? Jag tror att den är väldigt låg. Ja, det är någon har jag hört, men inte många. Inte många? Nej. Men vad tror du om framtiden då för dräkten? Jag kan ju inte säga. Men det är mer förfrågningar nu i alla fall än vad det har varit ett tag. Så det brukar ju gå upp och ner. Så förhoppningsvis så är det väl på väg upp lite igen. Och de som du kommer i kontakt med och som frågar, vad ska de ha den? Och ska de ha den till något speciellt eller? Nej, det kan jag inte säga faktiskt. Det har jag inte frågat. I Torsång där vi är nu då, finns det vävstuga här och sådär? Nej. Och inga dräktkurser heller utan Och det har inte varit sån efterfrågan så det är befogat att ha någon dräktkurs heller tror jag. Nej, utan ni är några få som ändå håller upp intresset? Ja, jo. Ja. Men är det till dig man ska vända sig om man skulle titta på det här nu och så säger man oj vad spännande. Vart vänder man sig då? Jag står som kontaktperson på Hembygdsföreningens hemsida. Så jag får väl svara det jag kan. Ja, precis. Ja, men det var ju väldigt kul att få komma hit och träffa er bägge två och få se på era fina dräkter och lära sig lite mer om torsångsdräkten. Ja. Stort tack säger vi. Tack.